Men hallå, hallå där kära YouTube och följare, inte följare, de som tittar och men väljer att inte prenumerera, så jag rekommenderar att prenumerera. Men här är det dags för del 3 av den övergivna fabriken. Och här är jag ute och klättrar lite på stegar och undersöker lite kringliggande byggnader som jag inte gjorde i del 1. Så, som vanligt, glöm inte att gilla, dela, kommentera och prenumerera är en viktig grej, för då får ni en notis när det kommer nytt. Och som jag sa i förra videon, får jag 50 gilla så kommer jag utforska källaren i det mörkret, och så det krävs ficklampor och det krävs att man tar sig ner under byggnaden, men det går att ta sig igenom hela källaren där. Då kommer jag utforska hela källaren och filma det materialet så ni kommer få se hur det ser ut under ett gammal fabrikskällare. Ståhöjd, ganska mörkt är det, kompakt mörker nu. Så gilla, dela, prenumerera och kommentera. Det finns inget bättre. Så luta er tillbaka, njut av del 3. Den sista delen om jag inte utforskar källaren. Så njut av materialet och ha det underbart. Hej! Då tar vi oss in här, en annan del, och kollar vad vi kan hitta. Svalt och skönt i alla fall. Här är det nog varit godsutforskning, godslagring av någon slag. Men för tillfället är det berg av senapsflaskor. Tomma då, självklart, men det ni kan höra är plåten som slår. Det är som att trampa på Lego hemma, fast inte bara fota. Tänker att vi tar oss in här. Vi ser ett omklädningsrum. Ja, konstverk av något slag, ser ut som en gubbe. Jag undrar om inte det här var en del av... Ja, jag hade gått vidare där borta och kröp under, så hade jag kommit ut i den här delen i skogen. En toalett. Så där kom jag in och hela den utsidan gick jag längs med, och så trocklade jag mig in och in på någon bakgård eller under någonting, och så hittade jag källaren då. Jag säger det igen, 50 gilla, då utforskar jag källaren med ficklampa och spelar in. Vi tar oss upp här. Det var lite så här. Första gången vi körde, då var jag i den här sektionen men gick aldrig ner hit och tog er ut på den sidan och visade er. Så nu kollar vi här. Ser ni? Hade jag fortsatt längs med skogen och gått under det här, så där borta var jag. Tar vi oss upp i mörkret. Superspännande område. Så här framme i den delen, den här delen var jag när jag spelade in förra gången. Så nu klipper vi till nästa avdelning. Här är vi ju inne på ett ställe som jag inte har utforskat heller riktigt ordentligt.
Här måste det ha varit en matsal om något slag. Tanke på lamporna. Ja. Fantastiskt att trädet växer i rutan. Så kan ni se Klarälven här ute. Rinner så fint. Till och med börjar växa inne i byggnaderna. Fascinerande. Så det är någon toalett utanför. Och så någon matsal. Som ni ser nu så har jag gått runt bruket. Ni har ju inte behövt gå med hela vägen den här gången. Så att jag har gått runt. Och tagit med en ny sektion. Som inte ni var med på sist gång. Jag tänker att vi tar oss in här. Kartong. Det är mycket skit överallt. Där ser det ut. Trappa upp där borta. Där uppe var jag sist gång och filmade. Så nu tänker jag att jag tar mig ut. Ut i det skarpa solljuset. Och så ska vi ta oss rakt över här. Ligger en byggnad där. Fick blända ner. Och så ska vi ta oss runt här, tänker jag. Här om. Runt in i den och så runt och se om vi kan hitta något nytt. Ska vi se. Ta oss in här. Här måste ju varit någon reparation. Ja, garage, inte vet jag. Dålig på det här. Jag tänker att vi spanar runt lite här inne. Misstänker väl att det är ett omklädningsrum eller något pannrum av något slag. Pannrum. Tar oss bort här och kikar. Fortfarande fruktansvärt varmt ute. Solen steker ordentligt idag. Här har vi någon förmanspåse eller någonting. Mörkt var det i alla fall. Tar vi oss in och kika. Bara ett litet bås. Lite schysst ljus. Så. Tänker jag att vi tar oss ut igen mot solljuset. Och se vad vi kan hitta. Ser ju knappt med var jag sätter fötterna. Ska vi se om vi kan gå ut här på sidan. Ja. Kommer jag ut här. Vad svalt det var. Jävligt. Det är ju jättespännande att gå runt så här. Där nere har vi någonting. Vi går väl ner. Vi tar väl sikte på den byggnaden. Och ser vad som finns. Om det är något överhuvudtaget. Jag har ju inte varit här borta på den här avdelningen och kikat. Så jag tänker att här kan det vara bra. Gå och kika och se vad som finns.
Om det finns något överhuvudtaget. Men det är ju så. Det gick ju en väg igenom. Det har legat fler byggnader som är tyvärr rivna på det här stället. Nu ska vi se om det är något överhuvudtaget här. Eller om det är bara... Ja, här var det något. Tänker jag att... Ja, någonting är det ju. Vi får gå och se om det... Vi får spana in det här stället. En gammal... En garage har det här. Det har varit garage en gång. Garagelänga. Jaha. En gammal garagelänga. Tänker att vi... Då här vi titta in. Garagelänga då. Det är väl för truckar och grejer misstänker jag en gång i tiden. Sedan är det nog inga mer byggnader borta så nu ska jag ta oss till ett ställe till och se om jag kan klättra in där och se vad som döljer sig innanför detta hål och vid den stegen. Så vi gör en snabb klippning tills jag är utanför. Nu har jag klättrat upp och nu kan ni kika in. Nu står jag på stegen. Jag har varit upp och vänt. Den här avdelningen var jag filmade för sist gång. Det var en annan ingång bara. Så nu ska jag ta mig ner igen. Och om vi kollar då hur det ser ut. Ja. Så här ser det ut. Det kan vara ja, 7 meter upp. Ungefär. Där nere var vi i den byggnaden. Så nu tänker jag att jag pausar när jag klättrar ner igen så jag inte trillar ner. Det vore ju olyckligt. Filma igen så ni ser. Ja, vad gör man inte? Så jag pausar, snabbklipp, ner till backen. Så. Nu är jag nere på backen igen. Där har ni hålet jag var inne i och vände och så stack ner igen. Och om ni kollar här då. Där borta stod vi förut i början av filmen. Och började i den änden och så gick vi in bakom här något ställe. Snirklas igenom. Och så gick vi ner här och så var garaget bakom och så har ni skorstenarna här. Så. Och som jag sa, får jag 50 gilla, 50 tummar upp, så åker jag hit, filmar, utforskar källaren under hela bruket. För den går under hela bruket. Så tumma upp. Då tar vi oss tillbaka ner här för slänten. Men det måste ju varit mer grejer här en gång i tiden. Jag tror att det har rasat. Så låt oss ta oss ner. Jag tänker tillbaka när jag hade stroken här i november. Efter den så hade jag ingen balans. Jag kunde inte, första gången jag var ute, jag klarade 20 minuter sen var jag tvungen att lägga mig. Och jag behövde kryckor och grejer.
för att kunna gå för allt. Det snurrade, det var som jag var salongsbrusad hela tiden om man ska beskriva känslan. Och ingen koordination och jag kunde inte greppa med min vänstra hand. Jag hade, kunde inte hålla en kniv när jag skulle skära kött, så att jag är tacksam för att det har gått fort, rehabiliteringen. Och jag tänker fortsätta i den här takten. Så, nu tar vi oss. Nu har vi liksom sonderat en del till av den övergivna fabriken. Och nu finns det ju som sagt en del kvar att utforska, och det är hela källaren under. Och det kommer jag göra om jag får tillräckligt många gilla, som sagt. Då kommer jag utforska den. Så jag tänker ta oss ut här på vägen. Och där borta börjar ju bruket. Så det är ett stort område. Jättestort. Som ni ser. Här uppe var jag inte sist gången och filmade heller. Och ska ta oss ut här så ska ni få se var vi är. Här är slänten som jag tog mig ner för. Och här är björkskogen. Jag tänker att vi går runt här. Och så ska vi få se. Och nu ska jag rätta mig själv. För jag sa i klippet, förra klippet, att jag hade filmat här när jag klev upp. Jag har bara tagit stillbilder här och aldrig filmat här. Här var stegen. Så jag har aldrig filmat. Filmade aldrig här för er. Första delen. Så jag tänker att vi tar oss bortåt här. Småsektioner här. Där är det någonting. Är det ut på sidan? Ja, men det var här jag såg på sidan när jag gick. Här jag gick in till björkarna. Det är så fruktansvärt stort, man har dålig koll. Så jag tänker att nu tar vi oss upp för den här trappen. Upp här. Ska vi se. Lite närhet. Ska vi se här. Ja, någorlunda stabil. Som vanligt. Saknas trappsteg. Alltid på sådana här ställen. Så. Uppe säkert. Och här saknas det också galler. Så man får ju vara lite försiktig när man går runt här. Tänker att jag pausar när jag kliver över. Kom in i ett omklädningsrum. Ljusar in också. Rasat. Vi tar oss mot ljuset. Kolla här. Här kommer vi ut. En ny våning. Genom mot ljuset. Här kan ni ju se björkskogen lite bättre. Så här nere var jag ju.
Och där är ju den sektionen jag filmade sist gång, rätt över. Går vi med nästa ljuskälla rakt fram då. Det är sådana här små hål överallt. Nu ska vi se. Och det var här jag gick upp. Så här filmar jag inte situationen. Jag tänker att vi fortsätter att gå bortåt här då. Missade det här helt sist. Jag var ganska trött sist gång så att jag förstår lite varför jag missade. Så ska vi se. Så vi försöker ta oss ner här. Utan olyckor. Det gick. Det är sån här balansgång att göra det med en arm hela tiden och hålla en kamera. Kolla här nu. Det är där borta det växte ett träd som jag pratade om förut. Men det är så här som jag sa i förra avsnitten, Båsnäs, att alltså man bör lägga ett par dagar på ett sånt här ställe. Alltså man, det är svårt att hinna med allt på en dag. Är det. Ner. Ett omklädningsrum. Det är många omklädningsrum på det här stället har jag insett. Men ni kan ju se att jag försöker mig att nu har vi sett allt, men det var vi inte. Helt naivt. Och tror det. Jag har fortfarande av i källarvåningen kvar, så 50 gillar så utforskar jag den. Men nu har ni sett allt från fabriken. Så nu är det bara källaren kvar, så 50 gillar så klämmer vi den också. Här filmade vi förra gången, så nu är det klippt och färdigt. Jag tänker att det här avslutar del 2 av den övergivna fabriken. Jag hoppas ni uppskattade att jag tog mig tid att utforska det lite till. Och att ni gillar det och att ni prenumererar på kanalen. Som jag alltid säger, prenumerera, prenumerera. Och kommentera och dela till era vänner. Och som sagt var, 50 gilla, då tar jag tillbaka mig hit med bra ficklampor och bra utrustning och utforskar hela källaren. Så tumma upp och se att fler tummar upp på den. Så hörs vi snart igen. Och så länge, fortsätt vara kreativa,
och njut av livet. Syns snart igen. Ha det gott. Ciao.